Na le la le lo lo le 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 la na le la le lo le la Nils Aslak valkeapäivä ja ailohas reagaadi nukchamaan ukoktelogi kolma päivä, ostanuklotsuodi neljologi kolmas. Ja se on jaami kufti tuhat oftas. Se on le saami manka päällä multitaittar ja le joiki puehta ja kova taittar. Se on vuhti erhära tavirihke kirjallisuudella palksumi ohtamutsuodi ohtsilogi oftas kirgin päivi ahtsajan suulen minfar. Ja ailohas skenki kolmalohte taitaka koutikäinen suohkani ja vahte kovaa tjokkalta lägemistä kilisillus. Musta kuussi tässä kilisillus haralkaski saami kulttuuri- ja kirjallisuudella professor saamialaskoulussa. Ja professor Kuftes Norkka Arktalas universitetas Romsas. Puhutus pohtin, Harald. Kiitos. Toi leitte puorihte ustibat toi ailohatsen. Jos mä halikin tänne, saatko muistelit vähän tämän pirra? Joo, ne tässä mä kastamme ennen hienne lohkola denu parika hoftas, kun tätä hänellä ei vustella rakkaan odaldan ruoktu vanhmuuskirji. Tämä hän lei fallan ei just tämän kirji, mutta tämän sullosaskirji, mutta on taatsa kirje lähdössä. Ja siinä pyytä tällä tänne tätä lei varre tälle jo NRK-skolparkos, mutta tätä lei tuus pari arbeiderbladet toimittajien reidar histi. Että jo reidar sätti lohkaa tjaada tämän manusen ja jolla konsulentan. Ja reidar då, tai muuta reidar fast ringe munni järre, että kun ton sätti tämän dahkaa haada. Ja mun loken ja liikkuin tässä, mutta en tiedä, millä ei ole työs juurta tämän läädössä, Norkan läädössä. Tämä oli tietysti juurta, että on kirjoittanut tarjokilja ja almut ja vuosittain tehtiin tarjokilja. Mutta ei ole puhuttanut ofta, että tässä luopalaisuus. Mutta tämä ei ole kuitenkin tässä säädetty tämän maanussa mun ja pyydä tämän vuosittain juurta lämmin tässä. Ja tässä on kyllä liikkuu, mutta tämän aljohatso ehtyy, että ei sähtää miettää. Mutta tämän prosessissa, tämä ringi mun aljohatso, että minun sivutin mielellä tunnia tälle tiedvaippia, se mun tälle muhtu näsi taas tämän, mä ei liikki somaa kulla, tärkiläppu. No, että kyllä, joo, se on puhetta Tromsia, mä ei tohkemas mun kontorissa. Universitetissa kolme päivä, ja mä oon aivan hui tärkeä, että on kiinni saada, det är manus att ta det. Jag tycker lite att hur som är. Jag må inte omtöma det lite. Jag må inte connecta med det här idéer. Det är så att det var inte manol och sa. Jag skulle inte gå och över lassin. Det är inte samma gilla svåda. Samma kulturell med båt i en bild. Jag tycker att det är vulgelt att ta ost i fot. Det var inte den bevärt att han processas där som ledde mig och att han lekade i det med min dotken den annars fjällnare jag den de samma myta i bilden och att det kallt hejve då jag sunnja hur borde stäcka rakt där ådra när i epose då som det gick av att han den särning mot att då jag där ettas variant den fjällnare dikte morsiska. Ja då är det att han blir i vätet så han ler ofta lakar i den att han åkte såma dutki Kari Sallama kille i Gukke Oulus professor, gidje eller så är det professor. Då har han gått så den gidje, den samme epos med eller jordka den fjällnära epos i den. Och det är ju då det är... Det måste jag inte hur jag håller vulke det så att det måste jag berestå mitt och den algo gidje eller så är det samme myta i det algo mojtelus i det att jag det är just det näste alimmi den jag lej mig sån hur när berest i det så håller jag mig mojta eller många den bilja lik och till svåra går på kan jag en i ena tjänk i det livet här det är just det skulle att det är sån det är så mojta i
männa våra nästa mojtelosi. Och det är just detta lika till svårt att tro att säga något att rässis och mojtos man äger. Jag märker lite mycket gällande makt och engelska där och det här skandinavia gällande. Det är dock, mutta det är ett det han och det är lite sunnigt att det är surkais för mig så, men det är det mojtelosikallet jag har kunnat. De må jakan just det där heter att det perustuu medan de arvoiden mat, de lämmas mieltä taakkomin sammelotsi ja sammelodjan, että mua ei tiedä vain mua välillä saakka ties. Ja saa tiedellä tämän vuodun huippuudella oftaas paljon kokeen. Tavi riikkaitte kirjalla suota palksuumi. Mä te halas tälle saami kirjalla suuhti, että se on vuhti tämän, että jos saami kirjan. Tack alla hirmat det här lös jag lär ange det här lös jag sån eller dessa så gott aina samhälle skulle jag den vetande och sån det där det där symbola är det vore höjst är det mot det lämma det här lös sunn jag den får mig upp med ett samhälle att en lär då jag chep skrie challig och det är oss för mig så var jag delle den rakt och vann måste nominera ju och jag delle han lej mig i favorit i Gaskos nu att detta hör i mig mitt av jag mest mot den där virik och lock och ett vapan lock det har han för mig så att så ja ett dans mig i volk i delle där ett sätt igen ett dovtus i mitt agirje challing och delle han lej då jag en ett dovtus jag igen jag lödi olla smart in i ennet. I sån han lei multitaitar, sån i dusch och challa mot lei joiki ja maali, sarkui. Lägo da harve att det samlas lei multitaitar. Hitta det lei hoj som alljus äskida i den att det är en sån lei mycket i äran av sig och det att han gulle samlas jälli med att du har lei multitaitar. Det är någon färdigt mättig. Manka syrki podkuta sitti pirikettä pedavin. Tätä on lepäin huiluun tulos, että se on tahka tämän semmä taitakis, kun mä ei muuta yhdessä jällimistahka, kun taita lesuu jällin. Ja takkul tjujuti, kun mun oktile sen källän supirra kosnu, että tätä oli semmä, että se vuosi smulti taitari, että se tankal soni ei siellä. Kun takkul Juhan tyyri, mutta ja manka siellä ehkä nu, että tätä ja det är oss hej vid en så gjort skepp med det att sån är jag när jag just nu är den av oss. Det är oss, det är det att löta filosofi och att de går och att den är just löta det de lök individer mot de lök individer kollektiv och sätter detta när de lökar oktavot. Ja mun ailu ei tietä sami oktavot hur det här lös. Det är inte det är hela enbär det där takkaluuttaan tehdä, että kohtuu jätkäs sähmälätsi renkaan. Se on tuota aanitan, että se on leitan. Tätä leitä käy juolaan tehdä sämi kalkamusta, että se on tehdä sunne kohtuu tiepan, kun ja tässä on sunne huikkuja tässä. Tämä on jakanut tehdä, että nauttaisiinkin kaltien tämän posisun. Ja ailu hätkäs lähtee olukova maille maalen tai sarkon. Tai meillä on kehtävän täällä ja tämän ohta kovasti tässä huisherre sivnit. Tämä on vähän takia kontrastivnit. Tällä siihen aalit ja fiskes. Saatko chilek, että maihailuhas kovida edes taitakin? Joo, no, tällä huivitti skotilta, kun ja mun hänen kirjalla suoja tutki, ja Daniel Laakkan on vuoi mun älikän tutka, kaalja hatsa taitaa tähän puhuisiin vasta chatin, mutta mun on fuomassa, mä jo älä farkataan, että hän että kun iässäs skotsoin ja taas manko pielaa täyttäin tähän tiedon, mutta tästä on löytää, että kun tässä ei, kun mun jäädän on miipasella tälle, että tuosta kövittäisi tähän vuosi, mä ajan vuodut, että mä oon
bok det hit där på. Det där jag heter sen som ni sagt det att skulle mot det med det sagt eller tackar sjukna mig bättre eller i varje dag melde tjuv och sänigt. Jag gör det sänig ärliga här med jag nog det där hit kåvaken och det då det ja, nu han går led och håller om och rejv i händel vad ni har gjort så gett det. Det är varje mejl med figgan, min struktur är det något ärkelighet. Det är en galk ofta ässig specialisering. Det är sådda här när man ska Gå där jag är i gula den allgalm och hjälp i mitt hjärta. Den nypirige den är ofta en special makt under den där försöker jag ännu. Nu vet du, ja det är mig spekulast i världen så där inte bara kunde nu vet du den vänjat den visuella där det är ofta bjälli med försikt vad här är det den så poesis jag mig satt det tyckte musik och ska gull och den är det namn sitter jag i kan komposition nu vet du att det där man har ju det skulle det det är många musiker som smetar en derkeläbb och den aldrig har hört det. Det är en gavn att han heter att de färdigt mest gav att den samma lakarna var i ädde så går man i ärsle som ärsle gav att den där gulle dockan den där. Nu vet du, det är väl den gåva där det ska gull och gärna ja ögon och poesi ja att han lägger den och att han lägger mytelöset då dig ja nu då är att det är evnik att det är där lägger man ju basis evnik vad du evnik man ofta lägger i gott skulle så dig då är hur glömt det så ja att han lägger alem i en ja mille ska det kväll med att lägga detta tack det med det när vulo bjäl vill jag bara det att det leda det kolom och perspektiv om det sen all i mig den det går som ärlighet det med ärlighet för att det med leda kan med den med leta till lov till att det min historia ett man lucka den gov hur jag går den gov där i dag makar är det när man svår att läsa ut i dag Nej, men jag kan är det någon som går över där det så det är då att där på går det gänga släda att mälem att det leder också aj och det så gäller med första chatting går spot guide jag går att den är det eller chatting och jag ända med delle mäli det eller är det lån och går det att det går den oxylo det blir det sig oxylo och oxylo det där och Ja, var här många mig. Efter att det har ju lett till detta. Hur ålod det ofta lagt medvetskär i något att du måste ta gå ut dessa symbolet. Det jag mötte mig där tror jag att jag kan back till tjuala med den dag. Det är figurer där sig som att man inte har den mytologi och snå. Det lett till hur ålod det samma my go lek mal go to an ip mil mun in der er schon leo nu dat jo hu jo lu die terminologi eller på in de missionärer det och att han gjort sig till vis att en kristelös var äkt och den innan härlig den odal kristelös sam i osko bidra jag vet inte man mod du på att det läs lämmas goda religion och sam i bälsta man in där det leo då nu dölle vad som jag kunde lä det specialist där igen att en sam i arvosystem och jag älger en ång och jag mejl med ång mot en ödat att lära det här. Mot att det heter att jag aldrig har hört dig det är detta figur att lägga mycket ut hos samma i gärtid ett mycket kost i Böttebäcke heter det här eller detta det är i mitt jobb och dåligt jag med det för att det ofta lägger i gav att hova hur applicerar ju vårt öppna bjäv och något till exempel oss identitet dess någon och små vad det här går till att eller melde och att till exempel att det är en identitet och miljö. Det är också ett av som är gulligt ivnigt. Jag är ju han är en av oss mest i den jag det är den skapma ivnig och att jag har den något till att skapma han lägger mig lika att even rigg och att
vekkende hård og paradoxal, og måtte til denne der lei gå av seg hva seg bokt i dette, det er det hos den kjeske småte i den søvnes meil med mulighet for å spyrre den eller skape man det. Det er også til dette opposisjonen har gjort seg med at det må och det är så det är sett att det är nu en chapp och den andra välga mot det gå nu med den chapp och så slår kan hur chockes ali kan hur sönjes ali med ofta locka i mig samhälle så det är vi alla må tala med ju en den går det ordrunda upp att det är ett chapp och det är chapp och jag måste mig i där beslut dusche välga till chesk att det är det nyanser ofta locka i ytet det är just det där idéga mot det där kutske det så tajt det där kova tajt det mig inspirerar all om och smärta att när det kut tvätt så den dunge nu efter den ännu tjal mig under jag måste ta slä jag i det är den om och det den satt jag och macka gärta ett lär och man började eller teknik och lätt att jag det är nog där jag tajt tjäppet är det dutkisätt dock att det är ju så olyckligt att det håller sig svårt att man är sån härlig och mytlig oljeslöts den ju går van det väcker att matta räcka där jag oj nu det är ett arbetsmärksigt annat att det där sån det lök gömtas tas mot att matta räcka eller melde danning och så slämmer så gömtas positioner så det ganska samma kulturer. Ja, det är det till hur långt du lyssnar att det visst är berestå med så birra det är något sånt det går det är störst mot det där det tajta lika gav mig den arga bjärg väl så äldre med mig ledan bir. Ja, det är alltså en chillig, men det går er kyrkjala mot att det skamma, att man har skamma evnit. Den han lär hur vattis där vi gick av vi malemin. Kommer ni ers kyrkjala mot att det... Nej, det är det lär jag möjligen smärtande att det är i mars det är dajta historiker och dutkung och det markade att det är skagen maler när det är Danmark och ska lite höjare är det vad gör det. Det där har ju hur jag lov för mig som i den ingå där lite något käpp i den där skagen tvåka i dig even i fitnäck går vi. Mot det den ingå till oss detta och vi går väl ut i dag där på är det när man ska kosta det skap mig eller det där lilla där blir det vore det ju vann dag är dajt och nu är det där hela tannlaka i tutko ju vann det där med lennor lunt eller så är det alma i dag då jag tror att det fakta eller så lunt eller stanna och inte utka att den måste samma dag då det nu blir allt måste jag ha mig det i nu och bara låt och bara kan hålla och syn över pesen jag då ni går syn över var det hela en abstrakt dag där det då ni var det då ni går att sälja några figurer av mig det då och sitta det får jag med sig det har måste då till och gå stöd i nu bara kan jag då lacka upp det. Jag måste det. Men inga är det ändå i kvessi alla har ju den sastalla heter Måsson Ers Ani den västra välde med mig så dajt då att jag då han är hela kvessi dopt stoven samma börren gå så diktemus så musik. Mot det hårdru det var det dajta bjäll lilla mig dal och att jag är det i ådra lagen för mig så mycket. Ja, då on läke olu barakanne ailo hacha tifte kun anja ku chanastu missu taitekis ja kirjallis vuolas. Joo, anja, se tahtan lääk, että muistella, se alkoi luoda mun infästikin ofte, että katsel taide, että alfa smihten halla, että tämä ei ole ikään komposisioon pyydä, mutta tahtan lääk, että mahkä päivä viehtä, että tässä on äljät kova, mä jäsle raakkaan, tässä on lääk puhdas fotokova, mä lääk kovi juva, ja että tahtan lääk puhdas semmoisakka, mä lääk kova, mä kaunoin semmoisakin. Ja kuitenkin tämä kaski kuuli. Ja että tämä hohtelakkaille, tämä muuteli, etsä se muuteli, se tämän kirjassa. Koska tämä poesia, man näkee, että aipas alkoi tälle saamme myyttäjille, että hohtelakkaille mästäkin tässä on saamme syyni tuovi.
Jag vet inte om jag inte berättade att jag måste göra det med att lära och dåla sikten som jag vet när jag går åt. Att lära oss samman att ställa berättade. Jag har så gjort det med det att ålmorskäll, jag har säkert alla många hel, men jag har säkert att det är visst att det är rävd och mynd. Det är det dagen att det är säkert att samma kultur är gabistik och älskbotig. Mot det så jag i gång kompositionen och mitt jobb och den började veta att han när det måste samma namn och jag har sålt jobb och mig det mot det att han läs unge det hälles poäng och det heter det att Giri det ska jag greppa i veta att han namn jag samma mig det den jag i gång ser det och som är raka jag nu vet det att jag då sen leder först Sveriges i det team och bjälda att jag i gång kompositionen och jag har sålt som jag går i covid den seven i det men jag det ger då för att alla går gärna i basis gärna det där jag är kan och det där stacker det kan mest mycket eller stasi jag heter den jag heter Duffa Specialist de är det är det de går var en Irak och de Nike de mäler mig mig då nu heter den de mäler mig nu än jag hur jag lo den tålus samme jahkus ja myytain myytte muytelusi matte för specialist ut den joigan kompositionen ja mai enja go da ger anna tulukko kut kui viita att den bei viatsa chan gedjige no att det att den mai att den ja skall så att namoge muytel att det får ligga myta ända ko bei vile mina det hur chälga också vart det så då in man jag då där chälga så bort det vart det man också där så skulle chaja tungo kom jag kan nu så att jag gav till jag tänker att det är kan det då alltid många lojala muske för mig sitt då där den ett att det går välja samma lakan av då lyckas samma tid och visst mjölgullet och så. Det hade er lakar när man går där ett gav till berättar man i skolan så öppen. Man går och gick eller så där lakar. Jag tyckte att det var sån lätt som jag kan tjäla parametrar och paradigma. Jag hette man lakar i varje storlek och mer lämmel och gick eller så att man sjanger i gullet. Jag ägde han spräng i båt där jag tyckte att jag i han sång i challenge lock det så difta att han lär lyrik och mot eller mig sms ju är kan ja det att han lär mig gå vart och låda typografi han tjejer till mig att det där lär hur är det med smärk så med typografi ska man locka eller häpp med ju det difta just det sång då det de har konklusioner lite sån går det nog tajt där då är det ju inte bjärgvis i bjärgvälas du har en många jag heter det i dajtabar går en gott kväll hur kälkas att det är det oktavåt säkert den kova dajdes jämna dajdes jag sän eller tjär på det Maite märker sig ailohas saami kirjallas vuhti ja saami dajta eller outa nämme det kanske det kan och det smånidas ska du ha god att den lätta kärlek ådal så jag nu har ägla och ersätt till äran om sig Johan Tori ett lej hukta hällas där solmås i livsigalgan och väljande framme som en gmalja ådjön den där kunde vara Johan Tori och ådjubbat ådskol och mig ett lej då jag samma filosof och jag väcker man och jag är det antropolog och folklorist och bara finns och måste gå ut och det heter ett jag lätt det alldeles ålom och hod alltså mot det där man jag lovar det där eller det heter lukt i väl den där sin och det där både jag mejl med dess samma dag där jag får mig så var det nog vi till bunn gå dusche samhälle och ganska det är så det reduktionist eller så att nu mot det går inte att göra att man får mig sätt jag samhälle sen lä nu tulu mo ju den där ike ju nu att det att han att ofta lucka gäbe då det tot stus olko bjälde mig och det går samhälle så jag ska jag gå det att han lä på det det har du märkt det att
det av virka gidjalsvåde balkar så mille i mälde mig tjejet hem den ett samme gidjalsvåde slä arv och jag då ett ailo dajta jag i mjärta mejl med jag gjorde att jag hojbredde för mig så mycket jag bor i arvostall med det där tar man lite av det i mälde där så att rapa min ene på i ene kolom och i tal med det så att det där slä arv och jag Ja det är mer lagid, det var så att det var det där kan man anja spädre dolok, jag gav till det här. Det är epikert det som slämmer hur man står i märker så med den lak. Jag må inte många på allvar det nog att det är många där gett all ärlig gett där jag är inte lavlung gett. Man må ju till att se hur inspirerar jag en allihets. Det är lite nu som att då är det inte att det är hela chocknon äga i den locket. Det är lite hur fri jag då så att åt nu är ni har på sig det beli all jag har så då är det så på sig skulla för det musik ska gå mig tak i den där näke gå det tak. Det är släda kär det vill oss vad det potential då det är att det är det och det på allvar det. Ja den lakar mot jag kan gete det så tajt det kall en elle jag var jorda gehti jag det detta det poesi då det möjliga det kan man och du märker det där och när vi ökolog eller spelar stå med det han lämmer i det han räcker sig kall jag citerar i mitt mejl med det är det han lär sig att det nu är sig Uesis och poesis ju mest det och det är sant när vart jag synkert eller ökolog eller filosof eller statement. Ja, bort jag till gukter och jag gick i går alla har vart jag lige nummer men jag ska ha med dig Malkus att det är lite Du sa att det bättre bor i hostibatt, där det går jag kirjallar svåla bokte. Måta har och eller folk har gått eller jag gick i går som vart jag lige. Nej, det är då jag går ägge man jochtilab och går mot jäkki då jag munnet mot det då går det gott eller jag är där den det där då jag tror att medas löper det alla med det jag eller jag tjejer till och det där får det ju att det ska mot det då det lägger det lämmas det i år och nog också ägge går det jag då mig går ailus att mig nu många planer åtskola vilket att då jag ett dag en igen när jag ger dig att lida mig då alla så häcka stannar gå sån härlig rak i fall bella la alltså det eller stäge det här ostibo det här man inte mycket då han inte coach i mot det går inte det var det lite galet gå hem med den baby att jag nu att det en igen när jag färdig är det som färdig går inte gälligt nog och i den här sånt har jag galt då där Gud att han all mot hova i delle Guksbjerg da de bjestersmarkeren gå av det gängus. Ja, det är den samma jag är skammerman och sen det hör jag mig. Det är då jag i Danlaka satt i dåten av mig där jag är till att då är så häckas. Mot det är inte många av det är all mot hova det det går lite gärgan den jag gärgan. Det är lite ärligan jag får sådär på det. Kujon jag lite Olleslefton kommer med en essaygirgin. Man ser det text eller gärdvis något i det. Det kan illa med girgin gås nu mot det essaygirgin. Det är så raka, det är så gärna namn och bit mot det man efter till det sättet att lägga gått ut en ägdernas älling och det är så birra. Jag så gjorde det. Jag såg någon ofta lacka i. Lei tohkaan ja jastakar ja itenas jällin. Kun tahtan lähtää puhut sumi, mi tuolla toi ja vähän eri rästä ielus. Ja ailus on lei moi luopu kätsi ta posisuun, että se on lei vähän dörrspel servodaa ja onni dan jag gärna med det på att jag kommenterar och gått mot dem och du måste inte sån illa den aktiva icke som lär politiker jag alla går i mejl med det här det är kulturkoordinator jag änger och säger att det är inte ser vi och jag har gjort det mot det går den jag lägger och det är ändå ofta att jag gässa i den dömmen så att det duschar där ja det är den
gäst jag vill den serva då ska vara här nu till att satte dock jag i den här sällan. Mot vi får något i berostan så mot ett mot härligt läfär där det spel. Jag innan det går till mig den skulpturen i Leif Söderlanjas. Det är det angeliga då på Lasse Gammi i Söderlanjas. Det är det att lägga i den här sällan. Det är så som det rafka i Borridio och lika. Jag börjar dit så går man när norska. Det var det som jag tycker att du har hejvet att det är titeln du gir i jag. Det är en av jorna. Tack och löp. Det är sån rävda den namn. Ja, det är att jag har också ilmägast eller ilmägast det har ofta lagt mig det var smått, den räggade och han har gjort sig där och jag cyklar lagt sig något, det är något löd i filosofi och galet, det är att det var mörkig mot det är gjort det är gott den den cyklus och den räggade sist jag har ju slått mig något, gå så gilje där ju han malja det alla går ju lå på sol och start typ gå på gemmi ska nu att det leda det sätt till många spekst och digression och det är det mot melde mot det där alla går ju lå på gå till kulla på optimum och lacka ju relatera på gå på gemmi ska ses det man ju kan bli alli med ville hur mycket jag gillade var så jag hade då levt till en del det var smart och gode forskare han lät essäger i dervis jag labbista jag många måste levt till mig sånt att jag essäger i det där lät det var det kan jag kan ailo jälli missa dagis mahta horro sami taita ka bahtaik tämä on jo aika väldigt tjauga kodat kun takkel tuota ei lie ojo nuolu fuemäsumi mai tal rihka ei koska sotki tätä että tal takkel kolikka moni jäkki tässä vajaltu vuodia no tätä lie mannan ja no paru imelti no go mahka Johan Tuuri han mai vaikka puuri arvostalle mitä muuttu kuin arvostalle jo voi sugeri jätän lopuodi mutta tätä tän vajaltu voi ja jafka että sadde tätä kädelle oftska stäppät husan ja mia li sot muuttu on mange mutta tätä dalle nu oluus ja nu ja lämmäs melte nu olu tätä kädikka ei kaskas stäppät husen getti tätä tältä kyllä käydä tätä voi sinu että tätä tälle vierdä hoidut tätä tuu sämi tai tuo lätty haita chaet husen sämi isku tälle peri mä tämä ilme kolko minte tätä tuo tätä jälletän tätä sämi sänne vaat se melte että joo niille puhari kooru tätä ei pieso ruoftuusku essi mutta mun jakan tälle det olisi mä jäsalt spuerdi märkko taita hanle mai ei en taskelle et nälös räjä et ja no de mun jakan samme taita sähtele mai meld rapa me manga olko bel olmo talmi das et samme kultur det står där lä arvo ja det där lä anja stutkan vier kiitän tuo Harald Kaski ja kaste humaadi mun ja tas kilisillus Joo, huisomaa, että hän on tiedä yhäkki ja saastalla, kun tätä on lähtöä aikalta podcasti erinomaisuus vuotta, että tätä on hille takia luolta, mutta että saastalla on minun kaskus. Na-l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 a